Ja, vår vinnare har under hennes fristående karriär i Mary Kay varit ett konstant föredöme och ett lysande exempel för allt det vi som företag önskar representera och stå för. Genom entusiasm, omtanke och glädje lyckas hon kombinera ett sällsynt visionärt entreprenörskap med ett ledarskap som präglas av god etik och moral. Hon är en person och företrädare som vi var och en i branschen kan vara ytterst stolta över. Vår vinnare är ingen mindre än Åsa von Hansen.